Hej, jag heter Kriri och här är min kollega Emma och min andra kollega Spotify. Och vi ska idag göra en uppföljning på vår förra film där vi nu idag behandlar olika sitsfel och hur man kan tänka för att lösa dem. Ryttarens sits handlar om balans, lösgjordhet och takt. Och balans utgörs alltid av små rörelser. Så när du står så rör du dig alltid lite granna för att balansera upp dig själv. Det är ingenting som du tänker på dagligen. Men om du blundar och står, försöker stå helt stilla, så kommer du känna att musklerna arbetar för att stabilisera dig. Om man tänker sig ett litet barn som precis har lärt sig stå, så står de med mycket större rörelser så här för att kunna hålla balansen. För att de har ännu inte lärt sig att automatisera det. Ja, när du rider så är ju själva balansytan är ju den här triangeln som vi pratade om i förra filmen. Det är sittbenen här och sen skrevet som bildar en triangel. Och det är däröver du ska balansera. Ja. Ett vanligt sitsfel är den så kallade stolsitsen. Och den kallas för stolsits därför att det ser ut som att ryttaren sitter på en stol. Vilket den ju inte gör, för den sitter på en häst. Och då hamnar överlivet i position för långt bak. Axlarna blir för långt bak i förhållande till höften. Och ryttaren sitter på baksidan av sittbenen istället för att också sitta på skrevet. Och det som händer då är att knät åker fram, skänken lyfts upp. Hälen hamnar längre fram i förhållande till höften. Så det blir alltså inte den här lodlinjen. Huvudet måste skjutas fram lite och armarna blir raka. När man rider i stolsits så blir det så att man blir efter i rörelsen. Man hamnar ju på baksidan av sittbenen och då blir höfterna låsta. Så att man inte kan följa med riktigt i hästens skritttakt här. Inte heller armarna kan följa med eftersom de är raka. Och när Emma försöker skänkla så kommer hon inte riktigt åt hästen med skänken. I och med att skänken ligger för långt fram. Ja, om man ser i traven så blir ju skänken då instabil. Stigbyglarna börjar glappa på foten. Ofta det blir att man tappar stigbyglarna. Och hästen kommer inte vilja gå fram riktigt eftersom ryttaren sitter i bakvikt och skumpar ner för tungt på ryggen. Bra. Om man sen går över till lättridning, då ser man att man får mycket svårt att komma upp i sadeln. Man till och med tappar lite takt där, hamnar långt bak i sadeln. Och känns det som att du får använda mycket kraft för att komma upp. Ja, man får inte liksom någon hjälp av hästens rörelse riktigt och hästen får definitivt ingen hjälp av dig för att den får en ganska hård duns i ryggen. Så, om vi ska nu kolla när Emma gör en övergång från skritt till trav när hon sitter i stolsits. Så ser ni att det är svårt att skänkla. Hon måste förstärka med rösten. Han förstår ändå inte riktigt. Och när hon börjar trava så blir hon efter i rörelsen och inte med in i traven. Och hur ska man då korrigera stolsits? Man har hamnat här. Man vet inte hur man ska ta sig upp i stolen så att säga. Då är en väldigt bra övning att man ställer sig upp i sadeln. Så om du ställer upp i sadeln och som du står på marken, då ser ni att då hamnar skänken tillbaks. Försök, om man försöker stå i stolsits, det går liksom inte. För då ramlar man tillbaks. Så du ställer upp igen där. Det är jättebra. Och sen sätter du dig ner utan att ta fram skänken. Precis, för där har vi det då. Och då hamnar Emma i mycket bättre position. Ja, en annan bra övning för att motverka stolsits är att man rider lätt, står två steg och sitter en. För då är det mycket svårare att få skänken långt fram, eller det är till och med omöjligt. Så att kom upp i balanspunkten, du står två, sitter en. Och då har du mycket bättre, lättare att hitta ett bra skänkeläge. En annan sits som man kan sitta i kallas för hängsitsen. Och det blir för att man hänger lite på framsidan av låren. Och då blir det så att man hamnar på skrevet istället för att vila på triangeln. Så hamnar man ju då på framsidan av triangeln kan man säga. Ryggen är svankig. Axeln hamnar framför höften i lodlinjen. Och hälarna hamnar bakom. Så det är lite motsatsen till stolsitsen kan man säga. Hälarna åker då upp. Och sen blir det lätt att man tappar stigbygeln när man sitter i den här. Eftersom om man lättar lite med foten i stigbygeln så faller ju stigbygeln lätt bara ner så här. Och sen var det tack och hej med den. Så att armarna blir också raka i den här positionen och man får handen
för lågt. Den ska egentligen vara över mankammen där. Och blicken blir ju naturligt ner i manen eftersom man sitter lite sådär. När du rider i hängsitsen så blir du ju inte följsam med handen eftersom den är för låg. Hälen åker upp och då kan du inte få en effektiv skänkel. Plus att när du tar ett tygeltag så drar du upp dig själv ur sadeln och handen verkar bakåt. Så du lättar ur sadeln. I hängsits så hamnar du på framsidan av sittbenen. Ni ser att skänken blir väldigt instabil eftersom hälen blir uppdragen. Stigbygeln börjar lätt glappa på foten och det är lätt hänt att du tappar stigbygeln. För att korrigera hängsitsen så är det viktigt att man börjar med att mjukna i låren. Lyft ut skänken lite från hästen. Och sen ser du till att du får kontakt med sittbenen. Sen släpper ner skänken så att den hänger naturligt under. Och då ser ni att när Emma gör den korrigeringen så hamnar ju överlivet naturligt i en bättre position. Och även händerna har ju lyfts över mankammen istället för att vara nere vid sadelkåpan. Ja. När du sitter, dels är det viktigt att du sitter i lodlinjen sett från sidan, men också sett bakifrån. Man kan lätt vika sig i sidan så att man förkortar, man tänker att axeln hamnar närmare höften. Det som händer då, det är att man får mer vikt på yttre sittbenet och ytterskänken lite glider ut. För att det här är innersidan då. En annan effekt av den här vikningen i sidan blir att man drar åt sig innerhanden så innertygen blir kortare. Ytterarmbåge och ytterarmen åker ut lite, vilket gör att man tappar kontakten med yttersidan eller yttertygen. Och det har ju förstås stor effekt på ryttarens inverkan på hästen. Så, nu ser vi Emma här i en skänkelvikning där hon viker sig väldigt mycket i innersidan. Och då ser ni att hon tappar kontakten med ytterskänken. Och också att ytterbogen glider ut väldigt mycket. Bra, här ser vi samma rörelse framifrån. Och då ser ni när Emma viker sig i sidan att hon också tar mer i innertygel. Vilket gör att Spotify blir förböjd och rörelsen blir inte korrekt. Här har nu Emma hamnat mitt över, får bägge skänklarna in till, har kontakt med hästens yttersida och då blir rörelsen korrekt. Och även här ser vi att Spotify korsar inner benpar framför och förbi ytterbenpar. Därför att Emma kan inverka korrekt när hon sitter mitt över. När man rider så är det då viktigt att tummen är högsta punkten. Ett vanligt fel det är att man skjuter isär skulderbladen och att armbågarna åker ut. Och då åker också handen omkull. Och ofta så får man även då lite låg hand och då kan man inte inverka korrekt. Och ett sätt att rätta till det kan vara att man tar ett spö mellan tummarna så. Och för då får man upp handen automatiskt, skulderbladen kommer ihop. Och armbågarna lite mer in till kroppen. Så har man problem med kullagda händer kan ett spö under tummarna vara ett sätt att komma till rätta. Oavsett vilken nivå du rider på så behöver du alltid träna på att förbättra din sits. Och det kan du göra både när du rider förstås men även med avsuttna övningar. Och om det kommer vi prata mer om i våran nästa film.